Kör då 48 faktorisera. Så so, vi ska faktorisera. E, vi börjar med a. E, 32 a2 yes, 48 a, b, Jag ska bara sprida dem så därför att jag ska faktorisera dem. b2 32 kan man göra med kan man göra då. 16 och 2. 16a upphöjt till 2 och 2. 18 eh, kan man göra med eh, 9b upphöjt till 2 och 2. Och Det betyder den här kan jag göra med 2. Multiplicera med 16 multiplicerar med 9, nej, 4. Det ska vara 4. 4 ja. multiplicerar med 3. Multiplicerar med 2, hoppas jag att det är 48 redan. AB, finns det 48 redan? 2 eh, gånger 4 är det. 2448, okej. Okay. Så ser jag, kanske du kanske att vi har två gemensamma faktorer. Jag tar upp den först. Så vi har två. Multiplicerar med 16a upphöjt till två. 24ab och där har vi med b upphöjt till två. Den är inuti, har vi två också, där två. Det betyder att den här är kvadreringsregeln. Omvänt så har vi 2 multiplicerar med 16. 4a. Så det är 4a? Slutar det med 3b. I parentes upphöjt till 2. I 24 kan man hitta 2 multiplicerar med 4a. Slutar med 3b. Så finns det 2 där. Eh, Okej, okay, b. Här har vi 20x subtraherat med 20negativ uh, 2x upphöjt till 2 och sen negativ 50 minus 50. E, om jag tar 2 till varenda då negativ 2 ser jag så har jag negativ 10x eh, här negativ 2 så har jag x upphöjt till 2, sen negativt 2 så har jag 25. Jag ska göra ordning på dem, så har jag negativt 2, eller lika med negativ 2, utanför parentesen, så har jag x upphöjt till 2 som är positiv, minus 10x, det blev negativ då, sen har jag plus 25. Och då har jag den här negativ 10 så har jag negativ 2 multiplicerat med 5x. Och då är det här en omvänd kvadreringsregel. Första termen är x minus sista termen är 5 upphöjt till 2. Jag provar att multiplicera så att ni ser. Multiplicera in.